Hallå! Ja, jobbigt att få på mig den här. Jag har odlat lite hår här inför vintern. Det känns bra idag kan jag säga. Det är lite kallt. Hur som helst, jag vet inte om någon vet vem jag är. Jag förväntar mig inte att någon gör det. Men jag känner ändå behovet av att tala ut idag om en kär gammal vän, kan man säga. Internet. Det var bara så här, jag föddes som så många andra i en tid då internet knappt existerade. Jag tror att det gäller oss alla. Vi hade inga mobiltelefoner och inga datorer. När man väl fick det, det var lite av en frälsning kan man säga. Och på den tiden med 56K-modem, när man laddade hem en MP3-fil på flera timmar, tror det. Och med den räkningen betalade man förmodligen mer än vad man idag gör för att ladda hem en singel lagligt. Men det var ändå det nya och trevliga och fina som vi alla försökte oss på. Internet har växt till att idag vara något av en rebellisk tonåring. Det är inte längre en liten smågrabb som leker med animerade giffar och latchar på små illa kodade gästböcker. Utan nu har internet piercat läppen, experimenterar med droger, umgås med fel folk. Det här tycker förstås inte de här bångstyriga regeringarna att internet ska göra. Internet ska vara snäll och trevlig. Men internet har blivit medveten om att det kan påverka och göra skillnad. Och det här är ett hot, inte mot demokratin, men ett hot mot nuvarande maktstrukturer. Och detta ska förstås stoppas. Ja! Ja! Det knepiga är att det är väldigt partipolitiskt obundet det här kan man säga. Det finns ju, alltså de medborgare som försvarar ACTA, det är oavsett vilken färg man har så tror jag att de flesta är emot hela idén. Om du är för den, det är folk som, alltså listan på de personerna, det är Hitler kanske. Och kanske Stalin, Tengil och Skeletor. Det är alltså de som faktiskt skulle besvara den här idén. Och det är trevligt att vi är här och visar att det här inte är en så bra idé, kanske, egentligen. I framtiden så skulle inte jag vilja sitta på långvården med en full blöja med en Super Nintendo-kontroll i handen och spela igenom Chrono Trigger för 78:e gången. Och så kommer mina barnbarn på besök en gång om året. Och så berättar jag historier och sagor om hur det var förr. Vi hade ett världsomspännande datornätverk där man kunde säga vad man ville. Där man kunde göra precis vad som helst lite sådär, så länge det inte var allt för illa. Och det var jättefint och mina barnbarn kommer titta på mig och bara sådär som man tittar på gamla människor som pratar om swingkattar och sånt idag liksom. Det kommer vara, nej, det är nu hittar du på igen. Stäng in honom. Men internet är fullt av folk som skriver fanfiction där Harry Potter ligger med lite vem som helst. Det säljs penistabletter på rullande band. Det finns nigerianska prinsar som vill ge pengar. Det finns tusentals recept på remoulad som man kan aldrig få reda på om man faktiskt ska ha i gurkmeja eller inte. Det är ett jävla skit. Det finns folk som är övertygade om att de kan frammana eldklot bara de övar tillräckligt länge. Folk som är övertygade om att de är vargar egentligen och så vidare och så vidare. Folk som tycker att Charlie Sheen är rolig på riktigt. Det här är alltså människor som det kända talesättet att jag står inte för dina åsikter. Jag står absolut inte för dessa åsikter. Det finns så jävla många åsikter på internet. Men jag står fortfarande upp för din rätt att uttrycka de åsikterna. Först kom de efter furriesarna, men jag stod inte upp för jag var inte en furry. Sen kom de efter bronies,
Men jag såg inte upp för jag var ingen brownie. Eller är jag det? Sen kom de efter dem som klippte ihop Annie med video med Linkin Park musik och musikvideos på YouTube. Men jag sa inte ifrån för jag var inte en sån som klippte ihop Linkin Park och Annie med klipp. Men sen kom de efter mig och det fanns ingen kvar att stå upp för mig. Nej, internet är inte vackert. Men därför är det det. Och något att slåss för. Ja! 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 Nu håller du nog för kameran, tror jag. Jaha, där sitter den. Dear viewer. This is a bus. We're doing an act of protest demonstration walking thing thingamabob right now. I just had made one of the best speeches this side of Martin Luther King Jr.'s I Have a Dream. I believe I really captured the spirit of the times, and I can do some real change around here. So we'll have some people right here, if the cameraman would be so nice to just show us. Yeah, we have some people here walking down the avenue here in Gothenburg, Sweden. We're enjoying the good times. Yeah, it's freezing. My balls are kind of really, really small right now. I don't feel like fighting anything, but that's what we're doing still. You really can't be pissy about stuff when you're the important things like this are about. So remember, bring down ACTA and be a pretty cool guy. Thank you. And cut.